God morgon och välkomna till föreläsning nummer 2 i TSFS 09, kursen om modellering och reglering av motorer och drivlinor. Idag kommer jag att fortsätta på medelvärdesmodelleringsteman där vi kommer att bygga modeller för några fler komponenter i motorn och titta på hur vi får in både luft och bränsle in till motorn. Innan vi går in i kursinnehållets nya saker så kommer jag att köra en kort repetition om modellen för trottelflödet samt repetera vad vi sa på den första föreläsningen. Den här bilden har ni sett och det är en viktig bild som förklarar hur en motor fungerar, där vi då stoppar in luft och vi stoppar in bränsle och förbränner bränslet och får då ut arbete och utsläpp. Vi gick igenom vad luft var och sedan också vad bränsle var, och luft var då en blandning av olika molekyler som flyger runt omkring oss. Och vi modellerar det med tanke på att vi ska titta på förbränningen. Och förbränningens viktigaste del är att vi oxiderar bränslet med hjälp av syret. Så att syre modelleras som syre och allt annat klumpar vi ihop till det som kallas för atmosfäriskt kväve. Vi tittade också på förbränning och stöckimetri. Där vi tittar på perfekt förbränning av ett kolväte som bränns i luft, där ni känner igen luften med syre och det atmosfäriska kvävet. Och om den här reaktionen går jämnt ut så kallar man det för att förbränningen har ett stöckiometriskt blandningsförhållande. Så att reaktionen verkligen kan gå jämnt ut. Så att vi får bara koldioxid och vatten. Vi skulle kunna ha ett överskott på luft, då får vi mera syre ut. Eller så skulle vi kunna ha ett överskott på bränsle. Och det kallas för fet blandning. Så fet blandning, bränsle, mager blandning, överskott på luft. Om den här går jämnt ut så får vi som sagt bara koldioxid och vatten. I nästa föreläsning ska vi titta mer på vad händer om vi inte kör stöckiometriskt. Det stöckiometriska luftbränsleförhållandet är en bränsleegenskap och den är ett värde för varje enskilt bränsle. Och det stöckiometriska förhållandet definieras så här och det kan räknas ut från den stöckiometriska reaktionen givet massorna som vi har. Och när vi kör motorn vid ett visst läge så har vi då ett givet massa och luft. Och det är det vi kör det enligt. Men när vi normaliserar det med det stöckiometriska, då får vi en variabel som betecknas lambda. Och det är normaliserat luftbränsleförhållande. Vi kan också jobba med normaliserat bränsle-luftförhållande. De här kommer att bli viktiga när vi ska titta på reglering. Det som vi är intresserade av i den här förbränningen är värmemängden som vi får ut. Och den värmemängd som vi får ut är relaterad till hur mycket bränsle vi har stoppat i och hur mycket energi som bränslet har burit med sig. Sen kan vi blanda dåligt, till exempel blanda in för mycket bränsle så att det inte finns tillräckligt med syre. Då kommer vi inte att kunna utnyttja all den energi som vi har stoppat in. En annan bild av det här syns här, där vi ser en skiss av den här funktionen i relation till luftbränsleförhållande med data insamlat från olika motorer. Här ser ni en sak som vi kommer att prata mer om, och det är att bensinmotorer körs runt lambda lika med 1. Den kan köras från lambda 0,5 upp till lambda ungefär 1,5. Men dieselmotorer körs alltid magert. Om de inte körs magert så får man sot ut ur motorn. Och det är det som man kan se på gamla dieslar som släpper ut mycket sot. Att man inte kör den magert utan man missar det här och kör den med för mycket bränsle. Men det här visar då hur den här sammanslagningen ser ut av de här funktionerna. Och när en minimum av lambda 0,1 representeras av den linjen upp så. Och maxgränsen här uppe. Så det är det teoretiskt högsta vi kan få givet den bränslemängd som vi har stoppat in. Vi gick vidare och tittade på medelvärdesmodellering. I medelvärdesmodellering sätter vi oss i styrsystemets perspektiv och vi tittar med vad mäter styrsystemet, vad ser styrsystemet, de här sensorerna och den sensorn. Och de här sensorerna plus varvtalssensorn. Sedan så tittar vi också vad kan den påverka i tändning, bränsleinsprutning och trottelvinkel, i det här fallet då luftflöde. Jag motiverade modelleringen. Vad händer när vi drar i trotteln som är en av styrsystemets
möjliga utsignaler, och så tittar jag på svaret i luftmassflödessensor, vi tittar på svaret i insugsrörstrycket och vi tittar på svaret på motorns utmoment. Och här har vi då de kurvor vi har, trotten som vi har ryckt i, och svaret i luftmassflöde och svaret i insugsrörstryck och svaret i moment. Modellmålet som ni jobbar mot är att ni ska bygga en virtuell motor där ni ska förstå signalerna, och modellen ska generera alla signaler förutom de som skickas som insignal. Vi skickar insignal här, sedan ska den virtuella motorn kunna generera luftmassflöde, den ska kunna generera tryck och den ska kunna generera utmoment. Vi kommer att ha delmodeller för trottelflödet som vi redan har börjat titta på så att vi kan beskriva den. Sedan så ska jag ha delmodeller för insugsrörsdynamiken och slutligen också momentmodeller. Det här är sånt som ni kommer att plocka fram under den här första läsperioden, implementera och använda för regulatortestning. Regulatorn som ni ska implementera och testa är lambda-regulatorn där ni ska mäta lambda, och så ska ni göra återkopplad styrning av bränsleinjektorn så att ni får rätt lambda. Det här kommer att leda till att man får låga utsläpp, det vill säga låga emissioner. Om vi tittar nu på systemet som nu ska regleras av en bränsleinjektor över till lambda-sensor. Och när vi nu gör ett stegsvar i bränsleinjektorn, att vi går från ett läge vi minskar bränsleinsprutningen. När bränsleinsprutningen minskas så kommer det att bli ett luftöverskott och då kommer lambda att stiga. Och sedan så går vi tillbaka. Och här ser vi sådana exempel, bränsleinjektorn, minskad bränsleinsprutning, lambda stiger. Och går vi tillbaka med bränsleinjektorn, lambda sjunker tillbaka igen och så vidare. Målet med modellering är att förstå de här signalerna och sedan kunna använda den kunskap som jag byggt upp för att kunna reglera det här systemet på bästa möjliga sätt. Vi började titta på trottel och där tittar vi på trottel ur olika perspektiv. Det sitter i motorstyrsystemet ett trottelservo som reglerar trottelrörelsen. Och bakom den reglerdesignen så ligger kunskap om hur beter sig trotteln, vilket används för att skapa en bra reglerstrategi. När trottelservot är på plats, då kan vi börja på att studera vad händer med luftmassflödet genom trotteln. Och där har vi den kompressibla isentropiska strömningen genom den här strypningen där vi har tre stycken termer. Vi har en del som är relaterad till densiteten. I den här så har vi PAMB, står för P-ambient som är omgivning och T-ambient som är omgivning. På en sugmotor så har vi omgivningstryck före trottel. Och om vi ökar trycket framför trotteln så är det naturligt att vi kan trycka igenom mera luft. Liksom om vi sänker temperaturen så kommer densiteten att öka så att vi kommer också att kunna få igenom mer luftmassa genom trotteln. Därefter så har vi arean, den geometriska arean som var den gråa molnskärvan här. Och därefter så har vi en kontraktionskoefficient som baserat på olika vinklar så får vi olika kontraktion bakom spjällets minsta area. Och sist har vi ljudhastigheten. Pi är tryckkvoten som definieras som tryckkvot efter genom tryckkvot före. Tryckkvot 1 säger att det är samma tryck före och efter. Och finns det inget tryckfall över trotten så blir det inget luftmassflöde. När vi sänker trycket efter trotteln så sänker vi tryckkvoten här, och när vi gör den sänkningen så kommer luftmassflödet att börja på att öka upp tills dess att luften flödar så fort som ljudhastigheten genom förträngningen, och när vi kommer upp till ljudhastigheten så kan vi inte accelerera luftvolymerna mera utan vi får begränsat flöde. Vi får det som kallas för choked flow på engelska, eller chokat flöde. Den här modellen kommer ni att jobba med i projektet. Och det ni gör är att ni använder den effektiva arean för att styra luftmassflödet in. Och sedan så kommer systemet att svara med olika tryckkvoter. Men ni behöver ha den här med för att kunna fånga de här aspekterna. Så för ett och samma system som då är trottel så kan man titta på det ur olika perspektiv. Vilken modell man ska använda beror på vilket perspektiv man ser systemet. Hur ska man bygga ett trottelservo, så tittar vi då på trottelrörelsen där vi går från styrsignal in till elmotor ut till den vinkel vi får. När vi har byggt trottelservot färdigt och har det tillgängligt, då kan vi då modellera den här lite ljusare gråa här.
där vi begär ett referensvärde på trotten och så får vi ett R-värde på trotten. Sedan så när vi har en vinkel på gasspjället så kan vi också ha en delmodell för luftmassflödet. Och tidigare och i motorstyrsystem så finns det ibland även en luftmassflödesregulator som styr luftmassflödet. Huvudbudskapet här är att trots att vi tittar på ett specifikt system så kan det finnas olika typer av modeller som är lämpliga. Beroende på vilket perspektiv vi har tagit när vi har tittat på systemet så är det då olika modeller som passar bäst. Nu har vi fått in luft in till insugsröret och nästa del är att fortsätta kolla vad händer med luften på vägen in. Och så ska vi titta på tryckuppbyggnadsdynamik, vi ska börja på att prata om simulering och sedan insugsrörsmodell. Sen ska vi titta på när vi sätter ihop hela insugsröret så kan vi börja på att validera modellerna. Här är nu ett exempel på motorn och styrsignalerna som ni har sett tidigare. Vi har nu en modell för trottel och vi vill veta vad som händer i insugsröret, men för att komma dit så behöver vi också veta vad är det som händer med luften här in till motorn. Hur mycket luft suger vi in till cylindern här? Det kommer att vara viktigt när vi vill kunna beskriva trycket här i insugsröret. Innan vi går in på det så ska vi gå igenom lite motordefinitioner. Här är en kort ordlista. Vi har VD som är den svepta volymen för en cylinder. Den kallas för displacement volume. Det är också det som brukar betecknas som motorvolymen. När man pratar om att en viss motor har en viss motorstorlek så är det den svepta volymen som vi har. VD här är VD för en cylinder. Men har vi många cylindrar så får vi då en större total volym på motorn. Jag ska ta upp det om två steg framåt här. Sedan har vi kompressionsvolym som på engelska är clearance volume. Och det är den minsta volymen som vi har i cylindern. Och de illustreras här. Den svepta volymen är den volymen som går, när kolven går upp och ner så sveper den från bottom dead center upp till top dead center och sen ner tillbaka igen. Och den här svepta volymen är den volymen som man pratar om när man pratar om motorstorlek. Kompressionsvolymen är den lilla volymen som finns här uppe som blir tom efter att vi har komprimerat gasen. Så att all gas har samlats här uppe i kompressionsvolymen. Sen har vi B som är bore på engelska och borrning på svenska. Sedan har vi slaget som är detsamma som S i det här. Så att L är en beteckning, S är en annan beteckning för samma sak. Kärt barn har många namn. Lilla L:et här är connecting rod length som är vevstakens längd, så att vi har vevstake. Sen har vi vevaxelns radie. Det roterar runt den här punkten och sedan så hänger då vevaxeln med. Och den drar med sig vevstaken som drar med sig kolven. Och här nere så har vi vevaxelvinkeln, crank angle, som brukar relateras till övre dödläge. När kolven är som längst upp här och när då den här är maximalt här uppe, då kallar man det för övre dödläge. Och det brukar ges vinkel 0. Och sedan när vi har passerat så får vi större vinklar, medan som är före så är det negativa vinklar. När vi pratar om vevaxelvinklar. När vi har gått ett varv och har kommit upp till 720 så börjar vi om. Här man kan antingen jobba från minus 360 till plus 360 eller så kan man jobba från 0 till 720 hos en fyrtaktsmotor. Nästa sak som brukar vålla lite bekymmer är den svepta volymen. Det är väldigt lätt att blanda ihop den svepta volymen för en enskild cylinder och den svepta volymen för hela motorn. Det är lätt att hålla dem isär när man är i ett visst kontext eller ett visst sammanhang. Pratar man om hela motorn och hela motorns volym så är det den man pratar om. Och tittar man på en enskild cylinder eller att man tittar på cylindertryck, då är det den volymen som man jobbar med. I boken och i kursen så försöker vi separera de här två. Vi pratar om V med stort V och då är det hela motorns svepta volym som vi pratar om. Och V med litet E, då är det en cylinder vi pratar om. Men det här är inte en standardnomenklatur ute i världen, utan man blandar ihop de här så att man får läsa in vad som står i sammanhanget. Pratar författaren om hela motorns volym eller pratar författaren om bara en cylinders volym? Det finns en till parameter som är viktig för motorns prestanda och framförallt motorns effektivitet, och det är kompressionsförhållandet. Och kompressionsförhållandet betecknas med
RC och är motorns totala volym delat med motorns kompressionsvolym. Den maximala volymen är då svepta volymen plus kompressionsvolymen och den minsta är kompressionsvolymen. Det här geometriska förhållandet är någonting som man jobbar med och det är starkt kopplat till motorns effektivitet. Jag går händelserna lite i förväg och berättar att ett ökat kompressionsförhållande ger ökad effektivitet. Men det finns också lite nackdelar med ett ökat kompressionsförhållande och det är att vi riskerar att förstöra motorn lättare. Så att designen här är en balans mellan effektivitet och risk för att förstöra motorn. Insteget till nästa sak att titta på hur mycket luft som motorn kan ta in kopplar till hur mycket rör sig kolven. Det vill säga kolven kan svepa en viss volym och det är då den volym med luft som motorn kan ta in i varje slag. För att mäta hur bra motorn suger in luft så använder man begreppet fyllnadsgrad. Och fyllnadsgraden definieras som volymsflödet in i motorn delat med svept volym per tidsenhet. Och volymsflödet har vi då massflöde delat med densitet, då får vi volymsflöde. Och sedan så har vi då den svepta volymen per tidsenhet. Fyllnadsgraden tittar man oftast för hela motorn, så att därför så är kontextet som vi jobbar i hel motor här. Försöker också vara tydlig att skriva ut VD gånger ensyl när vi pratar om hel motor. För att det ska vara tydligt att vi pratar om just hel motor. Så vi ser att alla cylindrarna är med. Sedan så har vi då hur snabbt motorn snurrar. Och det är då N-et här. NR är antalet varv som motorn gör på en cykel. Så att NR är 2 för en fyrtaktsmotor. Och sätter vi det på ett bråkstreck så får vi den här ekvationen där vi har densiteten här. Den här fyllnadsgraden kartläggs i det som kallas för bromsbänk. Och det är det som ni kommer att titta på i motorlabbet. En bromsbänk är en testutrustning för en motor där man kan köra motorn samtidigt som man mäter olika egenskaper på motorn. Vi mappar upp den, det vill säga vi kartlägger. Och ni kommer att få en sådan motormapp i ert projekt där ni ska använda datat från den här uppmappningen till att bestämma modellparametrar, till att bestämma olika saker. Och ni ska framförallt bestämma fyllnadsgraden. Fyllnadsgraden beror sedan lite grann på varvtalet och den beror på insugsrörstrycket. Den här delmodellen kommer sedan att inkluderas som en delmodell i en större modell. Ett exempel på en sån delmodell är att den kan vara en konstant plus en annan konstant gånger varvtalet plus en tredje konstant gånger insugsrörstrycket plus kombinationer plus möjligtvis andra högreordningens termer. Och de här parametrarna kan bestämmas från mätdata med minsta kvadratmetoden. Jag kommer att i slutet av föreläsningen komma tillbaka till minsta kvadratmetoden. Det här är linjär minsta kvadrat därför att parametrarna som vi är intresserade av att bestämma ingår linjärt i uttrycket. Och då blir det jättelätt att bestämma parametrarna med hjälp av minsta kvadratmetoden i MATLAB. Låt säga att vi nu har mappat upp den här så att vi har bestämt den och vi har bestämt den här funktionen. Då kan vi använda den här funktionen som vi har bestämt tillsammans med motorns storlek, tillsammans med motorvarvtalet, tillsammans med densiteten för att bestämma hur mycket luft är det som går in i motorn. Och den här densiteten kan vi få ut från ideala gaslagen där densiteten är detsamma som trycket genom ideala gaskonstanten gånger temperaturen. Och när vi sätter in den så får vi följande ut där vi har totala flödet, där vi har motorflödet som en funktion av fyllnadsgraden gånger den här termen där vi ser att insugsrörstrycket och varvtalet sprider ut den plus att vi har också varvtal och tryckberoende även här. Här har vi då ett exempel på det luftflödet där vi har motorvarvtalet på den axeln, vi har insugsrörstrycket här och så har vi flödet som resultat på Z-axeln. Här borta har vi fyllnadsgraden där vi har tagit bort den här direkta beroendet av varvtal och tryck och vi ser att den har plattats ut. Men det finns en viss krökning här i insugsrörets tryck och det finns lite variationer här i motorvarvtalet. Så att de här variationerna är det som ligger till grund till varför vi måste ha med de variationerna i fyllnadsgraden. Sen när vi då multiplicerar med varvtal och tryck så får vi den här utsmet så att vi får det högsta massflödet uppe vid
maxvarv och vid högst last på motorn när trotteln är som öppnast. Det är där uppe då motorn kan suga in som mest luft. Nu brukar studenter fråga, vi kan ju mäta luftmassflödet. Varför ska vi nu gå omvägen via fyllnadsgraden? Jo, det är så att flödet beror på var vi kör någonstans på jorden. Men effektiviteten beror inte lika mycket på var vi kör på jorden, utan det här är ett sätt att fånga beteendet när vi får ändrade omgivningsförhållanden. Så att när vi åker upp på hög höjd och trycket minskar så kommer vi att få in mindre luft. Och även när vi åker från varmt klimat där vi får in mindre luft upp till kallt klimat uppe i Norrland på vintern, så får vi då kallare luft och då får vi också in mer massa in i cylindern. Så att det här är ett vanligt misstag som man ibland gör vid utveckling av produkter. Att man tänker inte på att produkten ska köras överallt på jorden, utan man har gjort mätningar i utvecklingsstaden eller i labbet som man har. Och budskapet här är att tänk efter före. Tänk på densitetsvariationerna. Densitetsvariationerna är viktiga och det är många utvecklingsprojekt som har fått backa tillbaka efter att de har gjort höghöjdsprov eller efter att de har gjort vinterprov. Så är man förberedd för det så behöver man fixa mindre i efterskott. Ett mindset som kan vara bra att ha med sig är att modellen som ni implementerar ska kunna generera alla signaler som ni har mätt som inte är insignaler till motorn. Det vill säga, ni ska kunna generera trycken, flödena, medan insignalerna som ni har givit, till exempel trottelvinkel och bränsle, massflöde, är givna. Men där utgående från dem så ska ni kunna generera allting som behövs för att beskriva den virtuella motorn. Nu vet vi hur mycket luft som går förbi trottel och nomenklaturen är M prick här är massflöde och A är för air och T är för trottel. Och här har vi M prick air och cylinder. Så att här har vi massflöde som går in till insugsröret och här har vi massflöde som går ut. Och skillnaden mellan de här två flödena kommer att leda till att massan i insugningsröret kommer att öka eller minska. Och vi vill nu ta den här kunskapen om massans bevarande med oss till att beskriva den förändring som vi har sett i trycket. Och det gör vi genom att gå via ideala gaslagen som kopplar ihop massa, temperatur och volym med trycket som vi har i en. I nästa steg här så antar vi att de här komponenterna är konstanta. Ideala gaslagen är konstant, volymen i insugningsröret förändras inte och temperaturen i insugningsröret förändras inte. Och då är det endast massan som förändras. Och då kan vi få följande differentialekvation som beskriver förändringen i insugningsrörstrycket som funktion av obalansen i massflödena. Det här är nu den första dynamiska modellen som jag kommer i kontakt med kursen och som sagt den beskriver tryckförändringen som funktion av obalans. Och här finns det en viktig sak att notera. En utmaning i mycket av motorreglerdesign är att vi har inte sensorer där vi skulle vilja mäta. Till exempel så har vi inte en sensor för luftmassflödet in till cylindern, vilket är någonting som är väldigt viktigt. Men det finns ingen sensor som sitter där. Så att hur kan vi då bestämma den? Jo, vi kan gå tillväga så att vi mäter motorn när vi kör vid stationaritet. Vid stationaritet så är derivatan 0 och när den här derivatan är 0 då innebär det då att det måste vara samma luft som flödar in som flödar ut, att det här måste vara i balans. Och i och med att vi då inte har en sensor för MAC, men när vi då kör motorn stationärt så kan vi använda sensorn för trottelmassflödet för att tala om vad är luftmassflödet. Och det här är naturligt eftersom det är massans bevarande, ingen massa försvinner på vägen. Hade det funnits ett läckage så skulle vi inte kunna göra det här. Men det är också grunden för att detektera läckage som man kan göra inom diagnos. Och det är att man kan titta att är derivata 0, men vår mätning här plus en modell för den här skiljer sig. Och ser man då att det är en sån skillnad, då kan man kanske dra slutsatsen att det verkar läcka in eller läcka ut luft från insugsröret. Men det är en liten utvidgning som vi kommer att ta upp i slutet av kursen. Nu har vi då här första dynamiska modellen
Så jag har kommit i kontakt med den här kommer ni att implementera. Och ni kommer att jobba med den på flera olika sätt i flera olika komponenter. Men vi har då här en diffekvation som uttrycker förändringen i trycket. Jag repeterar bara lite grann från det som ni känner till. Linjära system, så tittar på en förändring i tillståndsvariabeln och hur den relaterar till tillståndet till styrsignalen. Sedan så har vi en utsignalsekvation som relaterar till vad har vi för tillstånd och har vi en direktterm från styrsignal ut till tillstånd. Så att det här känner ni igen från reglertekniken. Vi går också till olinjära system och sen, i huvudsak i den här kursen så kommer vi att jobba med olinjära system där derivatan är en godtycklig funktion av tillståndet och den styrsignal som vi har in. Till exempel så är insugsrörstrycket en funktion av dels insugsrörstrycket själv plus en massa andra variabler som varierar. Och så har vi då en utsignal. Den utsignalen som vi vill ha är trycket i insugsröret och den går direkt ut till vår mätsignal. Vi känner funktionen F, vi känner funktionen G och vi har också matat in vår styrsignal. Och vi känner också var någonstans vi har börjat, vilket initialvärde har vi på vår X. Och det som vi vill veta nu är vad blir tillståndet och slutligen också utsignalen. Så att det vi gör är att vi söker en lösning för vårt tillstånd X från T0 som är vårt initialvillkor till vårt T. När vi integrerar det här över vår tidsvariabel från ursprungspunkten till den punkt vi är intresserade av så får vi då följande. Så att vi får den som vi är intresserade av men vi behöver då lägga till vårt initialtillståndet plus integralen som vi löser. Simulink är verktyget som vi kommer att använda i kurs och som är en industristandard. Där löser man diffekvationerna i princip genom att rita diffekvationerna. Och när man har ritat upp dem så kan man då följa signalerna och som ni vet från transformteorin så är beteckningen för integration 1 genom S. Och symbolen för integrator i Simulink är 1 genom S. Det finns olika numeriska lösningsmetoder för att lösa integraler numeriskt. Och vi har Euler, Runge, Kutta, Adams-metoder som ni har läst om i kurser om numeriska metoder. Nu kommer vi till hur det implementeras i MATLAB Simulink. Som jag sa så är MATLAB Simulink ett sätt att rita upp diffekvationer. Där man följer hur signaler forslas fram och tillbaka. Här inne har vi insugsrörets dynamik. Där vi har ritat upp diffekvationen för insugsrörets dynamik. Och som ni kommer ihåg så såg insugsrörets dynamiks ekvation ut som så här. Vi har massflöde förbi trottel. Och vi har massflöde in till motorn. Och massflöde förbi trottel kommer från ett block före. Och matas in till det här blocket. Och massflödet till cylindern kommer från det här blocket och matas in till vårt block. Och här inne så har vi då det här blocket. Massflödet från trottel kommer där och cylindern kommer här. Och vi har plus och minus för att den är plus och den är minus. Och sedan så har vi en förstärkning, en gain här. Som då är R gånger T genom V. Så att när vi har kommit hit i den här så har vi räknat ut vårt dP/dt. Så här känner vi till derivatan nu. Nästa steg då är att vi ska skapa vårt tryck. Och det gör vi då med hjälp av en integrator. Och från den här integratorn så kommer vi då att få ut vårt tryck. Det här blir då P0 plus den här integralen. Så att det MATLAB Simulink gör är att det löser den här integralen. Blockschemamässigt så ser vi 1 genom S här som representation för integralen. Och det är den som vi ser här inne. Det som nu blir viktigt och även så i många andra ingenjörsämnen är att man måste komma ihåg att specificera initialtillståndet om man jobbar med fysikaliska storheter. I många fall i reglertekniken så gör man en linearisering runt en viss arbetspunkt och så är då den normala arbetspunkten en noll så att man försöker komma tillbaka till nollan hela tiden och ligger runt nollan. Därför är många verktyg för reglerdesign såsom Simulink centrerade runt nollan så att defaultvärdet på initialtillstånd är noll. Men när vi jobbar med fysikaliska system så är det inte det naturligt att ha initialtillståndet noll. För initialtillstånd noll på trycket innebär att vi skulle vara i absolut vakuum. Och jag har aldrig sett en motor som jobbar i absolut vakuum. Tar man inte hänsyn till det så kan simuleringsmodellerna blir fullkomligt knasiga och ger till exempel
resultat som division med noll. Vi kommer också att se på tillfällen när vi kan få imaginära värden. Så att det kan generera en massa simuleringsproblem om man inte sätter in rätt initialvärde från början. Så det jag vill att ni ska få med er i kursen är att tänka också på vad är det för ingenjörsstorhet? Vad är rimliga tryck bakom de här värdena? Vad skulle jag kunna sätta som ett rimligt initialvärde för att simuleringen inte ska balla ur? Nu kommer vi att titta på det här och vi ska titta på det som vi kallar för modellvalidering. En validering innebär att man jämför modell med verklighet. Verklighet brukar ofta vara en mätning. Och så tittar vi om modellen är giltig. Verkar modellen överensstämma tillräckligt bra? Så att vi tittar på både modellkvalitet och vi tittar vilka områden är den här modellen giltig. Ett sätt som ni kommer att jobba med är att ni kopplar in uppmätta signaler, som att vi har uppmätt trottelarea. Vi har uppmätta tryck framför och temperaturer, som i många fall då för sugmotorer är konstanta, så att vi stoppar in de konstanterna. Sedan så har vi gjort en körning där vi har mätt motorvarvtalet och vi har också en viss insugsrörstemperatur. Så vi kan stoppa in de signalerna som vi har mätt. Och sedan kör vi simuleringen när vi rycker i trotteln och tittar på vad det som händer. Och det är då vi kommer tillbaka till de bilderna som jag visat tidigare. Det vill säga, nu har vi gjort ett experiment där vi har ryckt i trotteln och så ska vi då titta på vad händer med trycket i insugsröret. Här är då ett exempel på en sån signal där vi har kört motorn, vi har ändrat trottel. Och sedan så får vi då följande svar i insugsrörstrycket. Och det kanske inte ser så bra ut för er. Men det som det här kommer att säga, det är att det är olika tryck vid olika tillfällen. Så att det var inte perfekt överensstämmelse, vilket gör att det är ett stationärt fel. Men det som är bra, det är att vi kan se att dynamiken stämmer här, det vill säga fyllnaden och tömningen stämmer. Men stationariteten är inte helt optimal. Men nu när ni har läst minst en kurs inom reglerteknik så vet ni att med återkopplad reglering så kan vi ta bort stationära fel. Så att det här är inte skadligt för reglerprestanda om vi kan göra återkopplad styrning. Utan då kan vi styra trycket precis dit där vi vill. Skulle vi vara tvingade till att lita på öppen styrning så skulle vi inte klara det. Men tack vare att vi har tillgång till sensorer och sluten loopstyrning så är det här inte något problem. En annan validering är då följande, där jag har gjort samma trottelsteg fast för en annan motor. Och här kan vi se att överensstämmelsen är mycket mycket bättre. Och det viktiga att se här är återigen transienten, att vi fångar systemets dynamik. Det finns en liten habrovink här som jag inte går in på. Men jag ser också att dynamiken fångas väl på vägen ner. Nu har vi gått igenom insugsröret och de komponenter som finns runt omkring. Men i en motor så finns det andra saker såsom katalysator och luftfilter och andra saker som påverkar luftflödet. Och när man då ska modellera de här komponenterna så tittar man oftast på vad karaktäriserar flödet. Är flödet laminärt eller är flödet turbulent? Och det kan man dra slutsatser om beroende på vad Reynolds-talet är. Om Reynolds-talet är över 5000 så är det turbulent och om det är under 2000 så är det laminärt. Det här är ett sätt att karaktärisera. En annan sak som vi kan titta på är hur snabbt flödar gasen. Och där gör man skillnad på hur nära ljudhastigheten kommer vi. Om vi har låg hastighet så är oftast det en bra approximation att säga att flödet är inkompressibelt. Men om ljudflödet kommer upp och börjar på att närma sig ljudhastighet, då måste vi modellera den som kompressibelt flöde. De allra flesta flöden i motorn är turbulenta och inkompressibla. Men vissa reglerventiler behöver modelleras som kompressibla. Till exempel trotteln är ett exempel där vi har höga flödeshastigheter och vi behöver ha med oss kompressibla effekter. När vi nu tittar på det här så har vi då luftfiltret är ett sådant exempel på en komponent. Katalysator och avgasrör är ett exempel på sådana komponenter som har flödesmodeller i sig. Och laminärt flöde beskrivs av att tryckfallet över komponenten är direkt proportionellt mot massflödet. Och sättet vi använder de här modellerna i medelvärdesmening är att vi tittar på tryckfallet över en komponent och så räknar vi ut massflödet. Eftersom vi är intresserade av hur mycket massa som flödar. För turbulent flöde så hänger trycket samman med massflödet i kvadrat. Eller flödeshastigheten i kvadrat. Och flödeshastigheten tillsammans med densiteten så kan vi koppla över och få massflödet. Så att här har vi då
ett kvadratiskt beteende för hur tryckfallet går mot massflödet. Den här modellen kan lösas ut så att vi får massflödet som funktion av roten ur tryckfallet. Och här är ett exempel på om vi av slumpfaktorer skulle råka få ett negativt tryckfall. Av brus i simuleringarna så skulle det här kunna generera ett imaginärt värde. Båda de här modellerna innehåller densitetskorrektion. Att här ser vi hur vi har en densitetsterm där trycket finns här nere. Och den dyker upp här uppe med där uppe, så att ju högre densitet vi har desto mer massflöde kommer vi att få. Och likadant för den andra komponenten, så har vi också densiteten här, att ökad densitet ger ökat flöde. Och det här är viktigt att ta med sig återigen i produktutveckling när vi ska utveckla produkter som ska gå vid andra förhållanden än rena labbförhållanden. Inkompressivt turbulent flöde passar för luftfiltret, det passar för intercooler, det passar för katalysator och ljuddämpare som sitter efter här. Och när vi nu tittar på luftfilter och intercooler och katalysator för den modellen, så har vi följande jämförelse. Vi har luftfilter, vi har intercooler och vi har avgassystemet som inkluderar katalysator plus två burkar. Så ser vi att vi får en bra överensstämmelse med den här enkla modellen, att tryckfallet är proportionellt mot massflödet i kvadrat. Så att här har vi tryckfall och här har vi massflöde i kvadrat, och så ser vi att det blir ganska så räta linjer för alla fallen här. Avgassystemet är den som har sämst överensstämmelse, men i det fallet så har vi gjort en förenkling att vi har slagit samman katalysator plus de två ljuddämparburkarna som sitter där. I medelvärdesmodelleringen, och en sak som vi kommer att prata om i kursen, är att återanvända komponenter. Så att när ni bygger modellen här, så kommer ni att bygga en modell för insugsröret. Den här modellen för insugsröret kommer ni, när ni har byggt den och debuggat och säkerställt att den funkar, så kan den komponenten återanvändas i avgasgrenröret om man har gjort sin design tillräckligt generell. Och det här då snabbar upp produktutvecklingen, att har vi byggt en modell för ett system så kan vi lätt ta med oss den kunskapen in till att bygga modell för ett annat system. Och när vi tittar på cylindermodellen så har vi tre stycken komponenter. Det ena är luftmassflöde som kommer från fyllnadsgrad. Vi kommer att behöva en avgastemperatur som kommer att påverka temperaturerna här, som kommer att driva mottrycket. Och i nästa projekt så kommer även avgastemperaturen att driva en turbin. Sen cylindern har också momentutsignal, att vi vill veta hur mycket moment genererar motorn. Men det kommer senare i föreläsningsserien här. Men vi kommer att behöva ta fram modeller för luftmassflöde, det har vi redan gjort, avgastemperatur och slutligen moment. Men innan vi är där så ska vi börja på att titta på bränslet som vi ska stoppa in. Och det är nästa steg i föreläsningen. Men nu har vi kommit till en punkt där det är ganska naturligt att ta en paus och hämta ny energi inför nästa avsnitt där vi ska titta på bränslets väg. Så ta en paus och så syns vi om en liten stund. Hej!